Så här har vi till konvergenskriterium. Vi har ju sett jämförelsekriteriet och det krävde ju då att man kunde jämföra den serie man har med en känd serie. Och så kan man från det tala om våran serie konvergerar eller inte. Kvotkriteriet är en annan typ av test och här använder man bara serien själv. Och så utifrån det kan man då säga om serien konvergerar eller inte. Så att så låt oss ha då våran serie då C J J lika med 0 till oändligheten. Och sen har de här termerna i den här serien. De har egenskapen att om jag bildar kvoten CJ plus 1 dividerat med CJ och så tar beloppet det. Så kommer gränsvärdet då J går mot oändligheten. Så om vi kallar det för rå här. Så vi har en serie som det gränsvärdet här blir rå. Då kan vi säga, då har vi kvotkriteriet. Om rå är mindre än 1 så konvergerar serien. Om rået är större än 1 så divergerar. Om rå är lika med 1 så då kan man inte säga någonting då. Inget kan sägas. Det kan vara en konvergensserie, det kan vara en divergensserie. Så att så om man rå är lika med 1 så ja, då måste man gå vidare och använda någon annan typ av test. Så vi tar ett exempel här då. Så vi kanske har 5 upphöjt till k dividerat med k-fakultet. Och k går från 0 till oändligheten. Kom ihåg att 0-fakultet är lika med 1 per definition då. Så att våra termer är helt enkelt de här 5 böjt till k genom k-fakultet. Okej. Okay. Och då ska vi kolla vad den här kvoten blir. Så nu så går det ut på att kolla något gränsvärde som har med koefficienten eller de här termerna att göra. Så att kvoten CK plus 1 dividerat med CK blopp. Det är ju 5K plus 1 dividerat med K plus 1 fakultet. Dividerat med 5 upp till K genom K fakultet. Och så belopperna på det. Okej. Okay. Och räknar vi på här då så ser vi att 5k plus 1 dividerat med 5k, det blir en femma bara. Och k plus 1 fakultet dividerat med k fakultet, det blir bara k plus 1. K plus 1 fakultet är ju k plus 1 gånger k minus 1. Så k plus 1 fakultet är ju lika med k plus 1 gånger k fakultet. Så att k fakultet finns i den här produkten och det kan förkortas mot den här. Så det är 5 och så står det bara k plus 1 här. Och då ser vi den här grejen. Vad händer med den när k går mot oändligheten då? Jo, den här går ju mot 0. Så det här ger ju då att den här rået här är lika med 0.
Och 0 är ju mindre än 1, så att det ger konvergens. Enligt kvotkriteriet då. Så det här är kvotkriteriet, det är ganska smidigt att använda ibland. Speciellt för saker som är av geometrisk karaktär eller något sånt.